Vi ska berätta en historia för er. En historia som utspelar sig i Afrika och i Amerika. Min familj och jag har bott här i New York i nästan 10 år. Snart ska vi resa hem till Afrika. Jag skulle vilja berätta min historia för er. Om ett tal jag höll på FN. Men jag vill börja från det att jag var liten. Jag började i den lilla byn i Afrika. Precis vid havet. Där jag växte upp. Det luktar krabba. Jag älskar krabba. Men det är måndag. Skoldag. Igår var det söndag. På söndagarna tvingade mamma oss att tala franska hemma. När grannar kommer på besök och talar med oss på vårt vanliga lokala språk, då måste vi låtsas som om vi inte förstår någonting. Alla skrattar åt oss. Mamma som är lärare i byskolan, hon brukar säga. Det finns många språk i vårt land, men franska är det officiella språket. Behärskar ni franska så kommer det gå mycket bättre för er. På väg till skolan smet jag in i regnskogen. Jag kom till bäcken där vi i byn brukar tvätta oss. Kvinnorna för sig och männen för sig. Jag var så liten så jag kunde tvätta mig på båda ställen. Så gick jag vidare och kom till bäcken där vi hämtade dricksvatten. Där satt min kompis Etondy. Han var några år äldre än mig. Vi hade bestämt oss för att vi inte skulle gå till skolan den här dagen. Vi skulle smyga på krokodilerna. Vi gick försiktigt. Eftersom krokodiler hör väldigt bra. Men plöms! Krokodilerna hade hört oss. Nu samlade de iväg. Ja, det var inga stora krokodiler som fanns där vi bodde. De var kanske bara så stora. Istället bestämde vi oss för att smyga på aporna. Och jag visste var de fanns. Vi gick uppåt floden. Är man försiktig kan man komma nära apor. Vi kunde höra deras chatter. Men plötsligt försvann ett ondil. Det är inte apor. Det är gorillor. Och försiktigt smög vi därifrån. Och så sprang vi. Vi sprang allt som vi orkade. Och vi hade klarat oss. Men vi hade hamnat precis bakom skolan. Och det var väldigt konstigt för att det var ingen där. Ett undi tyckte han hörde ljud ner från stranden. De har nog fångat en stor fisk, tänkte jag.
Hela byn var nere vid havet. Alla verkade upprörda. Cyril, Etondis bror, låg död på stranden. Jag vände mig mot Etondi. Men han sprang iväg. Vad var det som hade hänt? Cyril hade varit ute och fiskat. Med alla de andra precis som vanligt. Han hade fiskat med krok och agn. Han fick ett rejält napp. Den stora fisken drog ut Cyrils kanot på djupare vatten. Och en kamrat följde efter med sin kanot. För att hjälpa honom. Plötsligt kom en fiskebåt. En stor fisketrålare i högsta fart mot de unga männen. Som vinkade med sina paddlar. Cyril kände att fisken började bli trött. Det kan ha varit en... Det kan vara en haj på närmare 30 kilo, tänkte Cyril. Snart får jag upp den. Men kapten på trålaren såg inte pojkarna. Fiskebåten körde på kanoterna. Och när kamraten kom upp till ytan, då såg han att vattnet var rött av blod. Nu var hela byn i uppror. Hövdingen, han sa. Sen de där fiskebåtarna började tråla runt här, har livet varit odrägligt! De idioterna dödade min son. Sa Cyrils mamma. Jag ska resa till huvudstaden. Jag ska protestera där. Sa Cyrils pappa. Natten som kom vakade vi hemma hos Cyril som låg omplåstrad och uppklädd på en säng. Vi sjöng för honom. I-o-a-de, Tibate angwa ma bombolue ude. I wade ma ye, he wade. Tibate angwa ma bombolue ude. La tama kana luas mawidi. La tama kana likas mawidi. Tibate angwa ma bombolue ude. He wade ma ye, he wade. Strax efter Cyrils begravning så kom vår morbror på besök från huvudstaden. Och han sa till pappa. Ska ni verkligen bo kvar här? Det finns ju ingen fisk. Hur ska ni klara er? Hur ska ni överleva? Jag kanske kan ordna jobb åt dig i huvudstaden. Som nattvakt på Ford. Vad tror du om det? Och till mamma som var lärare i byskolan sa han. Du är ju fenomenal på franska. Det var du redan som barn. Du kanske kan få jobb på en skola för vita barn. Då skulle du få en väldigt bra lön. I huvudstaden skulle det kunna ske. Min syster. Hon sa. Vi har ju inte ens elektricitet. Vi lever som på stenåldern. Jag ville absolut bo kvar i byn, men det bestämdes att vi skulle flytta. Samma dag vi skulle resa gick jag tidigt ner till havet. Gryningsljuset var alldeles blått. Jag gick norrut längs sandstranden, mot de första klipporna. De var alldeles fulla av krabbor. Både de röda och de vita krabborna. Jag sa liksom hej då till krabborna. Och så tittade jag ut över havet. Då var det en hand som vinkade mot mig. Jag förstod med en gång att det var en havssköldpadda. Vars främre ben stack upp ur vågorna. Och instinktivt frågade jag sköldpaddan. Kan du hjälpa mig? Är det någonting jag kan göra så att min familj kan flytta tillbaka hit till byn? Och sköldpaddan svarade omedelbart. Du måste berätta för världen om fiskefartygen. Då kan du få hjälp att stoppa dem. Och ni kan flytta tillbaks. Då skulle jag kunna berätta för världen. Jag var ju bara 7 år. Pappa ropade. Han hade gått för hem. Vi gick till
tillsammans längs stranden. Det kändes lite högtidligt. När vi kom hem, då hade hela byn samlats hemma hos oss. Hövdingen som var en duktig snickare, han hade byggt en låda där vi hade alla våra saker. Och alla ville hjälpa oss och bära upp lådan till vägen. Det bussen gick. Bussen som skulle ta oss till huvudstaden. Men det fanns inga busstidtabeller där vi bodde. No way. Bussen som passerade vår by, den kunde komma när som helst. Vi väntar faktiskt mer än ett dygn. Först på eftermiddagen dagen därpå kom vi med en buss. Men vad roligt vi hade, mens vi väntade. Vilka historier som berättade. På natten gjorde någon upp en eld. Vi dansade. Och jag undrade om jag någonsin skulle träffa ett undi, min kompis, igen. På bussen satt vi väldigt trångt. Min vänstra arm hade fastnat bakom en tjock gubbe som satt och sov. Mot min högra sida satt en stor katt. Båda mina armar var låsta. Jag satt så här i flera timmar. Det var roligt att titta ut och se hela Kamerun. När vi kom till huvudstaden visade min mor på vårt hus. Det var mer som ett skjul. Det var inte lika fint som huset vi hade haft i den lilla byn. Men mamma och pappa verkade nöjda. Utanför fanns det en liten sandväg. Och där fanns det en kran ur vilken man kunde vrida fram vatten. Vatten ur en kran. Och bredvid stod en gatlykta. Och där under satt vi, barnen i området, och läste våra läxor. Jag tror att jag och en flicka som heter Brigitte, som bodde några hus bort, vi var nog de allra flitigaste. Jag hade ju inte längre havet eller skogen. Eller ett undi. Så jag gick in för skolan. Det var roligt att lära sig saker. Mamma var väldigt nöjd. Men efter ett tag var min syster och jag tvungna att börja arbeta. För efter ett tag förlorade pappa sitt jobb på Ford. Som tur var hade mamma fått jobb på en skola. Men våra föräldrar, de hade alltid problem med pengar. Skolavgifterna var höga. Jag och min bror, vi var tvungna att börja arbeta för att kunna gå kvar i skolan. Vårt första jobb, det var att samla gräshoppor. Gräshopporna, de drogs till ljuset. Till exempel till vår gatlykta. De svärmade runt ljuset, tills de blev alldeles yra. Och då fångade vi dem. Vi la dem i tomma glasflaskor. Vi sålde dem till grannfrun. Hon rostade dem. Det var en delikatess! När jag fyllde 14 år fick jag en bricka av mina föräldrar i födelsedagspresent. Och på den här brickan hade jag någonting som vi kallar Poor Man's Pharmacy, ett fattigmans apotek. Och ofta efter att jag hade gjort mina läxor så gick jag runt på kvällarna och sålde av mina varor från brickan i centrum av huvudstaden. Det kunde vara en malarietablett här och en huvudvärkstablett där. Dessutom sålde jag cigaretter och en mängd andra varor för att tjäna lite pengar. En eftermiddag när jag kom runt hörnet in på vår lilla sandväg hamnade jag precis bredvid Brigitte. Flickan som var så söt och flitig och bodde några hus bort. Vi gick bredvid varandra, vi sa ingenting. Vi tittade inte på varandra. Och när vi kom till mitt hus och jag skulle gå in till mig så fick jag ett infall. Jag fortsatte att gå rakt fram. Ja, och sen när vi kom fram till mitt hus så gick jag också bara vidare. Vi sa ingenting, vi gick bredvid varandra, helt tysta.
Vi kom till ett skogsområde och fortsatte att gå rakt fram. Vi trevade oss fram under mörka grenar och plötsligt... Och några fåglar. Titta, där flyger de bort. Då märkte jag att Brigitte hade tagit min hand. Nu förstod jag vad min syster hade talat om. Kärleken. Brigitte och jag, vi gick i samma skola. Vi började tala med varandra. Det visade sig att hon var väldigt rolig. Hon var duktig på att imitera folk. Till exempel vår engelska magister. What job do you want to do in the future, Rachel? Jag sa att jag ville arbeta på FN. At the United Nations i New York. The United Nations. Couldn't you tell us something more realistic, please? En dag blev vår morbror allvarligt sjuk. Jag gick till honom och han berättade att han ville inte ha någon malaritablett. De är onödigt dyra, sa han. Jag kommer att klara mig ändå. Det blev inte så. Han klarade sig inte. Strax efter hans död frågade Brigitte: vill du följa med mig och min familj till Limbe? En liten fiskeby här i närheten där jag växte upp. Min familj betalar för allt. Och så jag förstod att hennes pappa, han måste ha en bra lön där på ölfabriken. Och trots att jag hade sorg så lät mina föräldrar mig följa med. Jag ville visa Achillesstranden. Den hette Down Beach. I den här byn så pratade alla engelska. Jag hade varit här mycket med min familj. Brigitte ville visa mig stranden. Det var för mig underbart att komma till den här byn, för att det var luktade, dofterna, de var precis som i den byn där jag hade växt upp. Och precis visade mig kanoterna som låg vid stranden. En hette It's not easy to be a man. En annan hette See never dry. Och en tredje hette Until the bones are rotten. Ghetto boy! Det var så att de här kanoterna de låg uppdragna på land. De torkade sönder. Jag frågade fiskegubbar som fanns där i närheten. Va? Alla sa samma sak. Det är ingen idé att vara ute och fiska. Det finns inga fiskar med, för de där stora fisketrålarna från de rika länderna har tagit allting. Det var därför jag blev upprörd. Det var därför jag ville arbeta på ett ställe som FN. Det var nu vi blev ihop, ja. Brigitte och jag blev ihop. Vi gick tillsammans på gymnasiet. Jag började drömma om universitetet. Fast jag visste att mina föräldrar aldrig skulle ha råd att betala avgiften. Min syster hade varit förtvivlad några år tidigare. Jag vill bli apotekare. Jag var bäst i klassen. Det är orättvist att jag inte får läsa vidare. En del av mina kompisar går på universitetet, trots att de struntade i skolan. Det var som om man inte förstod att vi var fattiga. Universitetet var inte för oss. Ibland kunde jag höra henne ligga och gråta på kvällarna. När jag tog studenten hade jag så bra betyg att det stod om mig i tidningen. Då berättade Brigittes pappa att han ville betala för mina studier. Mamma blev så glad. Hon dansade i köket. Och pappa, han ropade: nu ska vi visa dem, Achille.
Fast jag visste att han egentligen var upprörd för att han inte hade råd att betala mina studier. Vi började tillsammans på universitetet, Brigitte och jag. Efter några år fick vi vårt första barn. Marie-Rose, en flicka. Marie-Rose. 3 år senare fick vi vårt andra barn. En lillebror. Alain. Marie-Rose och Alain. Och när jag hade tagit min examen på universitetet så fick jag, precis som jag hade hoppats, anställning på FNs lilla oansenliga biståndskontor i huvudstaden. Och efter att jag hade arbetat där i många år så fick jag en förfrågan. Vill du arbeta för ditt land på FN i New York? Om jag ville. Jag var så stolt. Men vår dotter Marie-Rose, hon ville inte flytta till Amerika. Hon hade nu hunnit fylla 10 år, men hon ville inte åka med. Men jag vill inte. Jag har alla mina vänner här och jag är faktiskt rädd för de vita. Ändå bestämde sig mamma och pappa för att åka. Mamma var flygrädd, så vi åkte med en gammal rostig fraktbåt. Några av sjömännen hade en liten orkester på båten. De spelade ofta efter middagen. Mamma, hon dansade med kapten. Medan pappa satt och tittade på. Ja, han var svartsjuk. Men jag dansade också. Sjömännen, de jublade när jag dansade. Bravo! Men på dagarna var vi mest uppe på däck. Mamma och pappa var med oss hela tiden. Och sen ibland så fick Ale och jag hjälpa till nere i maskinrummet. En morgon väckte mamma oss tidigt. Vi följde med henne upp till det kyliga däcket. Det var disigt. Som om molnen kommit ner till havet. Båten gick långsamt. Vi tittade och där låg en stor val. Så stor. Mamma berättade att hon kunde inte sova. Det var någonting som drog henne upp på däcket. Hon var säker på att det var valen som tagit kontakt med henne. Men då berättade pappa att i hans hemby, där brukar man be valen om hjälp. Valen är helig och mycket vis. Men jag undrar om någonsin en val skulle ta kontakt med mig. Under överfarten berättade pappa entusiastiskt för oss om New York. Ju mer han berättade, desto mer började jag faktiskt längta dit. Ja, och han berättade om hur slavarna kom till Amerika. Med båt, precis som vi. Slavarna låg packade som sillar i det trånga lastutrymmet. Under däck. Han visade bilder ur en bok. Det var våra förfäder som ligger där. De är fastkedjade. De fick inte ens gå på toaletten. Överfarten tog flera månader och många dog redan innan de hade kommit fram till sina fruktansvärda slavarbeten. När de var framme förbjöd slavägarna dem att använda sina egna språk. Och deras namn togs ifrån dem. De svarta som bor i USA, de är ättlingar till slavar. När vi pratade om detta så grät mamma. Och Alain, min bror som bara var 7 år, han såg helt förskräckt ut. Jag gjorde en dans om slaveriet. Kvällen därpå så visade jag upp den.
När vi närmade oss land och New York, då pekade pappa på en stor tant av sten med en fackla i handen. Frihetsgudinnan. När vi kommit av båten, då fick vi reda på att det stora fina hus som vi skulle bo i, ja, det var vattenskadat. FN hade istället ordnat så vi kunde bo tillfälligt i ett lite ruffigare område i Brooklyn. Pappa åkte dit för att kolla läget. Jag höll på att öppna dörren till vårt hus. Förlåt? Vi ska bo här, min familj och jag. Ja, vi kom faktiskt till Amerika idag. Vi kommer från Afrika. Jag ska arbeta på FN. Förlåt? Middag ikväll? Ja, vi kommer gärna. Kvinnan som hade ropat på mig från andra sidan gatan. Hon satt i rullstol. Hon var afroamerikan, liksom alla i det där området i Brooklyn. Och när vi kom på kvällen så hoppade Selma runt på kryckor. Hela huset var fullt av människor, utav till exempel hennes son Bills kompisar. Selma menade att det var bättre att de var här och hängde än att de hängde på gatorna. Lite senare kom ännu fler människor och till slut så bjöd Selma på middag till allihopa. Och sen kom hennes man hem. Jag heter Louis. Vilka är ni? Vi berättade att vi kom från Afrika. Från Afrika! Hur i all världen har lyckats ta er hit till friheten? Är ni medvetna om att växthuseffekten framförallt kommer att drabba er afrikan? Louis var en så kallad fattigmansadvokat. Han hjälpte människor som inte hade råd med vanliga advokater. Han sa till oss: ja, ni har lyckats ta er hit till den amerikanska drömmen. Man säger att de fattiga blir rika. Eller hur? Det är inte så. Välkomna till den amerikanska mardrömmen. Selmas och Louis hus var som någon slags sambandscentral där i området. Vilken energi de hade. De gav sig tid åt att hjälpa alla. Och Selma, hon visste mycket om det mesta. Och när hon kom åt så läste hon en bok eller målade en tavla. Alla kom till henne och bad om råd. Vilket intresse de hade för oss. Ni bodde där i ett skjul och ni hade ingen elektricitet. Inget rinnande vatten. Ändå kan man tycka att ni hade det rätt så bra. Inga gatugäng. Inga droger. Brigitte och jag blev bästa vänner med Selma och Louis. Och vår dotter Mary Rose blev bästa vän med Bill. Tunnelbanan till 42 gatan. En snabb promenad ner till East River. Och där låg den FN-skyskrapan, min arbetsplats. Jag hade ett fint rum, jag hade en egen sekreterare. Ibland när jag gick i någon folkdom korridor kunde jag ta ett litet glädjeskutt. Jag var så stolt. Men om det kom någon... FN, det är stor politik. Det är många långa gäspiga möten. Siffror, tabeller, analyser. Jag försökte tänka, vad betyder det här för de människorna jag representerar, de vanliga afrikanerna? Ja, för kvinnan som odlar sötpotatis och tjänar 5 kronor per dag. Ja, till exempel. Någonting som kunde göra mig upprörd var internationella prissättningar. Ta till exempel kaffe. Det är billigt för folk i de rika länderna. Detta får till följd att människor i mitt hemland tjänar kanske 500 kronor i månaden på att jobba heltid på en kaffeplantage. Jag tyckte inte att det var rimligt. Min lön däremot på FN. Jättebra. Ja, men pappa, hur många var det egentligen som levde på din lön? Vår familj i New York, din mamma och pappa i Kamerun, din syster, din mormor, dina kusiner.
Ja, och sen så skickar du pengar till hövdingen i din gamla fiskeby. Vi hade ju knappt pengar själva. Du hade inte ens råd att köpa en gitarr till mig. Du får väl lära dig att spara ihop pengar själv. Jag var tvungen att gå till arbete när jag inte gick i skolan. Samma dag gick jag i skola och arbetade för att kunna gå i skolan. Jo, men jag vet. Du samlade gräshoppor. Jag skaffade ett jobb och köpte den där gitarren själv. Ja, jag behövde gitarren för Bill och jag hade startat ett band tillsammans. Jag verkligen älskar musik och att dansa. Vi var på en klubb. Det var lördag kväll. Vi dansade och jag fick mer och mer energi. Folk började ta dansgolvet. Och till slut så dansade jag helt själv. Bill, han såg helt förundrad. Det var mäktigt. Och så plötsligt så svimmar jag. Just när jag föll ner så märkte jag att folk trodde att det var ett nytt upptåg. Men det var det inte. Jag vaknade upp på ett sjukhus och Alä, min bror, höll mig i handen. Jag kunde känna hur hans lilla hand längtade efter att jag skulle bli bra. Jag ville krama hans hand tillbaka och visa att jag levde. Men jag kunde inte röra mig överhuvudtaget. Jag kunde höra Louie ute i korridoren. Han var så arg för att Bill hade tagit droger. Dessutom gett till mig. Du kunde tagit livet av Marie Rose. Bill hade alltid droger. Det visste inte våra föräldrar, men det hade han. Ja, vi bodde ju i New York. Tiden efter detta var jättejobbig. Alla var besvikna och oroliga. Mamma och pappa tyckte att vi alla behövde komma bort ett tag, så de började planera att vi skulle åka till Afrika med Selma och Louis. Vi skulle åka till pappas by. Han hade till och med tagit kontakt med sin gamle vän Etondi. Ja, jag tyckte naturligtvis att det var kul. Vi skulle åka till pappas by. Denna mirakulösa pärla. Afrikas ursprung. Men vi kom aldrig iväg. För en dag hände det någonting hemskt. Bill är häktad. Det har skett ett mord. Bills gäng var där. Men jag pratade med Bill. Han var inte där. Jag gick med Brigitte och Louis på rättegången. Selma orkade inte gå med. Den sista rättegångsdagen fick Bill 10 år. 10 år i fängelse? Selma ringde för att höra vad som hade hänt. Louis berättade om katastrofen. Det var tunnelbanestrejk den här eftermiddagen. Det tog flera timmar för Louis att komma hem. Hela trafiken i New York hade korkat igen. Så det tog flera timmar för Louis att komma hem. När han kom in i hallen hängde det ett stort pappersark på väggen. Det stod bara 2 ord. Tack Louis. Han fortsatte in i huset. Överallt satt det bilder som Selma hade målat eller fotografier från deras liv tillsammans. Och när Louis kom till vardagsrummet hade hon målat en stor bild av Bills ansikte rakt på tapeten. Selma var död.
Louis bröt ihop. Först nästa dag ringde han mig och Brigitte. När vi kom var Louis helt tyst. Den kvällen sa han inte ett ord. Och vi trodde aldrig vi skulle träffa honom igen. Nästa dag var han försvunnen. Grannarna hade ingen aning vart han tagit vägen. De trodde att han var död. Vi försökte ta reda på vad som hade hänt, men utan resultat. Tiden efter detta, den var fruktansvärd. Bill satt i fängelse. Jag orkade inte spela och hade ingen lust när inte Bill var med. Pappa, han bara jobbade hela tiden och mamma var ledsen. Men så en dag så kom det ett brev. Det var från Ghana. Louis skrev ett brev från Ghana. Det visade sig att han hade blivit fullständigt fascinerad av sin bakgrund. Varifrån han härstammade. Och han hade kommit fram till att hans familj kom från Ghana. Han hade sålt huset. Innan det hade han irrat runt som en hemlös, skrev han. Men sen hade han sålt sitt hus och nu höll han på att bygga upp en skola för fattiga barn i Ghana. En advokatskola. Bill skulle komma dit efter avtjänat fängelsestraff. Vi var så lättade och glada över dessa nyheter. Vi måste fira att Louis lever. Kan vi inte gå ut och äta soul food på Amy Roof? Och sen går vi till Apollo Theater och dansar till afrikansk musik. Ja, det gjorde vi. Maten var väldigt god. Ja, och till och med du dansade. Till och med jag dansade. Det var nämligen så att där på Apollo Theater i New York, det legendariska Apollo Theater, där tog musiken mig tillbaka till min barndom. Till den här natten när vi hade dansat runt elden medan vi väntade på en buss som aldrig kom. På den tiden hade jag älskat att dansa. Men i den moderna världen hade jag alltid varit blyg. Men jag överraskade alla som kände mig. Just den här kvällen. Med ett intensivt dansande. Och mitt i ett slags rus av dans bestämde jag mig. Jag skulle hålla ett tal på FN. För en gångs skull. Ett tal rakt ur hjärtat. Jag berättade inte för någon om mina planer. Några månader senare fick jag ett telefonsamtal från min hemby. Det hövdingen berättade fick mig att hålla talet redan samma morgon. Pappa satte på sig farfars rituella dräkt. Han var osäker på om han skulle ta med sig valbenet som han också hade fått av farfar. Ja, han var överhuvudtaget osäker för han visste inte vad han skulle säga. Men för att hedra sin hemby så tog han med sig det där valbenet. Jag var förväntad att hålla ett tal. Fast det är ett helt annat ärende. Mitt namn är Achille. Ni känner mig, men jag talar inte till er nu i egenskap av FN-tjänsteman. Jag talar som medmänniska. Det här är en ryggradskota från en blåval. En kota! Blåvals tunga kan väga 5 ton, 6 ton. Normalt kanske 4 ton. Blodådrorna är så stora
att en människa skulle kunna simma inuti deras blodomlopp. Och blåvalen är utrotningshotad. Det säger någonting om människans girighet gentemot naturen. Varken djuren eller de fattiga människorna kan skydda sig mot makthavarna. I min hemby i Kamerun kan man inte värja sig mot de stora industrifisketrålarna. Och besluten vad gäller deras verksamhet tas i främmande världsdelar där man också äter upp vår fisk. Och det måste bli ett slut på det nu. Tidigt i morse fick jag ett telefonsamtal från min hemby. Man hade varit ute och fiskat nattetid, som brukligt är nu för tiden. Jag ska försöka förklara vad som skedde. En fiskebåt kom alldeles för nära land och byborna hällde ut bensin på det spegelblanka vattnet och tände eld på havet för att synas i nattens mörker, för att inte bli påkörda av industrifisketrålare. Nu ligger 3 fiskare från min hemby på ett sjukhus i Kamerun med svåra brännskador. Vem ska betala för deras sjukhusvård? Byborna är desperata. Jag har arbetat här på FN i nästan 10 år. Varenda dag har jag frågat mig själv: när kommer rättvisan till Afrikas fattiga? När ska Afrika kompenseras för alla övergrepp? För slaveriet! För kolonialismen! Nu kallar man det globalisering, frihandel. Som om det var något nytt! Än idag står statyer av män ansvariga för miljoner afrikaners död under kolonialtiden. De statyerna måste förstöras! Eller så ska det stå på dem vad som egentligen inträffade. De rika lyxkonsumerar utan en tanke på miljön. Och när naturen slår tillbaka så är det de fattiga som drabbas. Jag pratade. Jag minns faktiskt inte vad jag sa. Men jag tror att jag avslutar med de här orden. Jag säger upp mig på FN. Jag vill inte arbeta här längre. Det här är världens viktigaste arbete. Men nu vill jag arbeta på en skola i Ghana. När pappa hade slutat sitt tal, ja, då var det först alldeles tyst. Han var förvånad över att han får tala till punkt. Sen kom det en väldig applåd och många kramade om honom. Så var det. När jag kom hem och berättade för Brigitte så blev hon först väldigt upprörd. Hur kunde du vara så dum? Hon var sårad över att jag inte hade berättat om att jag skulle hålla det där talet. Men nu ser hon fram emot att resa till Ghana. Bland det sista jag gjorde medan jag var kvar på FN var att jag ordnade FN-finansiering av Louis skola. Så nu har min fru Brigitte fått arbete på skolan. Min tokiga pappa trodde att han skulle kunna ta med sig valbenet till Ghana. Men så fick han reda på att eftersom valen är utrotningshotad så är det olagligt att överhuvudtaget äga ett valben. Så han vågade ta med det till Afrika. Därför har jag nu fått valbenet. Jag blir kvar här i New York. Jag har min lägenhet här, mina studier och min pojkvän. Jag har mitt liv här. Kommer du att vinka av oss? Självklart. Kommer i tid.